Ja, ni vann ju i fjol. Vad var det som inte räckte ända fram i år? Kanske lite för långsamma på den långa löpningen, på de flacka partierna, och sen gick simningen sämre i år. Men samtidigt så var konkurrensen tuffare i år också, tror jag. Lelle och Magnus som vann gjorde ett fantastiskt lopp, och Magnus i debuten också, all cred till dem. Ja. Jag tror inte, utifrån förutsättningar så kanske vi inte kunde gjort det så särskilt mycket bättre idag, utan som en prestation rent lagmässigt så måste vi vara jättenöjda, men samtidigt är det klart man är skitbesviken och komma tvåa, vi vill ju vinna. Ni låg lite efter från början, och så kom ni kapp och låg 6 minuter tror jag efter hela tävlingen nästan fram till slutet här. Vart var ni tappade och vad var det som hände? Jag tror att framförallt simningen, alltså Lelle Moberg, han är oerhört stark simmare. Han, vad jag förstod, liksom drog Magnus, de körde lina, vilket var absolut rätt val idag. Med den, det var väldigt höga vågor i vissa partierna, ganska strömt. Så att jag tror att det var det som vi tappade mest på, egentligen simningen. Jag tror att löpmässigt borde vi väl, jag tror att vi har matchat dem ganska bra. Ja, jag tror vi sprang bland de snabbaste lagen. Ja. Eller om inte ens snabbaste laget, om man bara tar ut löptiderna då. Men jag tror vi tappade ganska många minuter redan första simningen. Ja. Jag har dålig koll på hur mycket, jag vet att vi var fjärde lag upp då från första simningen, och där gick det ganska många minuter, tror jag. Mm. Vad var det som var jobbigast idag? Det var nog de långa löpningarna. Jag led faktiskt ganska mycket av värme. Jag brukar inte göra det, men just idag var det jävligt jobbigt om jag ska vara helt ärlig. Ni brukar ju ha som ett ledord i den här tävlingen att det är en underbar misär. Upplevde du de förväntningarna idag? Ja, det får stå för Ante. Det är han som har myntat uttrycket, inte jag. Nej, men det är en skitrolig tävling. Alltså, det är en asjobbig tävling samtidigt, men det är den häftigaste tävlingen på hela året liksom. Mm. Ni är nöjda? Ja, alltså jag är som sagt supernöjd. Det är jag verkligen. Ja, fråga mig imorgon. Tack så mycket. Tack.